Hej, Johan här från Genomtänkt. Idag tänkte jag prata om något superhäftigt, något som alla snackar om just nu, och det är annonsering på Instagram. Det här är världens grej, och Facebook köpte ju upp Instagram, och nu är det liksom verkligen på tiden att vi kan börja annonsera på Instagram på rätt sätt för att nå rätt målgrupper, och det här är superhäftigt. Vi kan börja med att gå till business.instagram.com/advertising för att lära oss lite mer om hur det fungerar. Här finns det ganska bra med information för dig som är intresserad av att göra den här typen av annonsering. Och framförallt så kan man titta på vilken typ av kampanj kan man göra. Det finns i nuläget tre typer av kampanjer man kan göra. Det ena är en bildkampanj som egentligen bara är ett foto där det kan vara ett erbjudande eller det kan vara en snygg bild på en klänning eller vad som helst egentligen. Du har också givetvis en videokampanj och du har upp till 30 sekunder på dig att marknadsföra någonting. Och så har du en karusellerbjudande eller karusellannons med flera bilder som du kan slida genom att swipa. Ja, du förstår. Och det kan ju vara bra, man kanske har en katalog med kläder man vill visa eller så vidare. Och det, i alla fall, den här sidan har fullt med information. Här går det att finna nästan allting man behöver veta om att annonsera på Instagram. Så det är ett bra första steg att gå dit helt enkelt. Men om vi ska då göra en annons eller om vi ska se hur det här funkar rent praktiskt, så behöver man gå till sitt Facebook-konto. Och i mitt fall så tänkte jag att vi skulle annonsera genomtänkt, eller för genomtänkt. Så att jag har gått till vår Facebook-sida som är facebook.com/genomtankt/settings. Och då kommer du hit. Här nere har du en ikon som Instagram-annonser. Klicka på den och då kommer du till den här sidan. Och då står det lägg till ett konto. Vad du gör då är att du sammankopplar ditt Facebook-konto tillsammans med ditt Instagram-konto så att de blir sammankopplade. Och när du har gjort det, när du har klickat in namnet och lösenordet, så får du upp ditt Instagram-konto här. I våra fall så har vi då 25 följare och vi ser adressen här så att det är rätt konto. Nu är ditt Facebook-konto länkat till din Instagram. Nu är du nästan halvvägs där för att börja annonsera så att säga. Och när du har gjort det här så behöver du gå till ett verktyg som kan vara lite komplicerat om man inte har jobbat med det tidigare. Och det är själva Power Editor. Och vad du gör då är att du går till facebook.com/powereditor, så kommer du till den här menyn. Och det här är för de flesta människorna som inte har jobbat med annonsering tidigare på Facebook och så vidare, så är det en ganska ny vy. Men jag tycker att det är ett bra sätt att gå hit, lära känna vyerna och lära känna programmet, för det är fantastiskt bra om du ska annonsera. Men ska du göra en kampanj då för Instagram, så behöver du klicka här på skapa kampanj. Och då väljer vi att skapa en ny. Och som du bör ju ha ett bra namn till den. Säg att vi ska annonsera ut vår digitala marknadsföring. Ja, men då kanske vi skapar en någon som heter digital marknadsföring på Instagram. Vi väljer att ha klick till webbplats, men du kan också ha att du vill visa en video. Ett videoklipp helt enkelt eller så vidare, men i våra fall ska vi ha klick till webbplats. Välj ett adset och skapa en ny annons. Vi klickar i dem. Här har vi ett nytt namn, vi kallar det för vår Instagram ad. Likadant på annonsen här. Annons Instagram. Och så klickar vi på skapa. Oj, annons. Och nu när vi kommit så pass långt, då får vi en flyout-meny här. Och i den här så kan vi då redigera det mesta. I våra fall då, vi ser att det är klick till webbplats, vi har auktion som är våran utgångsläge och vi ska ange ett maxbelopp. Går vi då på adsets, då får vi just de här möjligheterna att göra det. Våran dagliga budget, ja, 40 kronor. Man kan välja hur mycket som helst, men vi väljer att 40 kronor, det funkar. Schemalägga när det ska börja, vi tänkte börja med en gång så att det kan vara som det är. Och du kan välja målgrupp. Här kan det vara precis hur specifikt du vill, precis på samma sätt som vanligtvis med Facebook. Och sen så väljer du vilken typ av annons det ska vara. I vårat fall så är det ju Instagram, så du väljer den och så kan man välja att ta bort de andra om annonsen bara ska synas på Instagram till exempel. När du har gjort det här så går du ner på själva annonsen. Och här har vi då själva annonsen som vi ska skapa. Och då kan man ju välja en sida som man vill att man ska komma till. Vi har ju länk till en webbplats, så då tar vi genomtänkt. Och det betyder att det är det konto som är länkat där ihop då. Du behöver ha ett Instagram-konto och då kan man välja det, eller man ska välja det Instagram-konto som är kopplat till Facebook-sidan. Och vi har ju redan angett då att det var våran genomtänkt Instagram som kopplat, så då klickar där. Och så ser vi då att nu är de här kopplade.
Och här kan vi välja vilken typ av annons, om det ska vara flera bilder eller ett filmklipp eller så vidare. Men vi ska ha en annons med en bild och vi väljer att vi tänker välja vilken webbplats som man ska landa på om man klickar på den här bilden. Och i våra fall så är det väl ganska bra om man kommer till genomtänkt.se. Vi vill ha nya kunder med massa spännande uppdrag. Till exempel skulle du kunna stå där. När man väljer en bild och så väljer du vilken call to action du vill ha, till exempel för vårat då, så skulle du kunna kontakta oss. Och så vidare och så vidare. Men det är inte svårare än så. Man lägger till en bild och man skapar själva annonsen och sen så är man igång. Som sagt, det här är en jäkligt snabb visning av hur det fungerar på Instagram. Men det är ganska kul att se att det funkar och det är redan igång. Är man sugen på att börja annonsera så finns det ingenting som hindrar en. Så jag uppmanar er verkligen till att sätta er in och titta igenom det här och börja skapa lite roliga annonser och känna att fan, vi har ett nytt roligt medium att hitta kunder på. Och med det sagt så önskar jag er en trevlig kväll och så hörs vi en annan gång. Ta hand om er!